Hej, välkommen till en ny video. Idag ska ni få hänga med när vi installerar luftvärmepumpar. Mm. Det är nämligen så att vi har haft lite problem. Vi har ju, på övervåningen har det varit, det har runnit vatten och det blir typ vattenpölar. För det är kondens. Och sen så här nere blir det så varmt och där uppe också på sommaren. Så den här kommer ju kyla så vi har svalare och skönare i hela huset på sommaren. Och sen varmt och skönt på vintern. Precis. Första vi började göra var att planera var luftvärmepumpens delar skulle sitta. Det är en del som ska sitta på utsidan och en del på insidan. Den delen på insidan tar ju lite plats på väggen, så man vill inte sätta den här i vägen. Och vi kom på att i hallen, en bit upp, där blir det perfekt. Och då blir det inte heller så himla långa, för det går kanaler mellan insida och utsida. Utedelen är på plats och nu ska det vara kanaler upp här, in och sen till innedelen. Idag har vi med oss Jesper från IVT som är expert på luftvärmepumpar. Precis. Mm. Vill du berätta lite? Ja. Det här är då en av våran IVT Aero-modell. Den senaste luftvärmepumpen som vi har på IVT. Det här har vi utedelen och sen har man då en innedel. En designmodell som man sätter då på insidan givetvis. Fördelen med den här är ju att det är ganska enkel installation på hus där man har kanske direktverkande el eller behöver lite kompletterande värme eller kanske kyla på sommaren. Vi har problem med lite fukt inne, det har ju runnit mycket. Kommer den här hjälpa till någonting? Det finns ju lite funktioner i den här som gör att den tar bort lite kondens och fukt i luften. Det finns ju även filter som filtrerar bort partiklar ur luften, till exempel pollen och liknande så grejer. Så jag som är allergisk kommer ha fördel av den här? Ja, i och med att det cirkulerar luft igenom och så tar den både ett filter som tar upp lite större partiklar, sen finns det den här plasma-klusterfiltret som tar bort även andra bakterier och grejer som flyger runt i luften. Så inomhus luften kommer bli bättre när man sätter in det. Så om någon är sjuk, om vi säger till exempel att Patrik är sjuk och nyser, så har jag mindre risk att smittas? Ja, eller? Vi vågar inte lova så, men det finns faktiskt plasma-klusterfiltret tar faktiskt bort lite sådana bakterier och sånt ur luften. Perfekt. Behöver man hjälp att installera en sån här, eller kan man göra det själv och köpa den och sätta upp den själv? Ja, man behöver hjälp för att installera en sån. Det behövs certifierade installatörer för att sätta upp en luftvärmepump. Och det är ju Stålgrens då, VVS i Jönköping, Robin, som fixar det här. Mm. Och vi på IVT jobbar ju bara med våra certifierade återförsäljare som säljer och installerar våra värmepumpar. För att det ska bli den bästa installationen, tryggheten för er som kund. Hur gör man om man är borta då? Om man vill ändra liksom, om vi är borta på vintern i 2 veckor och sen så blir det, vill vi ha varmare eller kallare hemma, kan vi ändra det på något sätt? Precis. Alla våra IVT Aero kommer ju med wifi i värmepumpen, så det går att styra med telefonen. Du kör det med IVT Anywhere-appen och så kan du styra, du kan sätta på värme, du kan ställa program och du kan slå av och på, kyla värmen när du, vart du än är i hela världen. Så om Patrik är hemma och jag är borta och jag vill att han ska ha jättevarmt eller jättekallt, kan jag bestämma det? Precis. Perfekt. Om du ser att han sitter i soffan så sätter du på kylan. Ja. Så blir det och så släcker jag alla lampor också. Luftvärmepumpen är installerad och den styrs enkelt med fjärrkontrollen eller med appen. I den här videon ska ni också få följa med på ett träningspass inne i gymmet. Här är dagens pass. 6 varv, 10 benböj, 10 pull-ups, 10 burpees, 10 body twist, 10 armhävningar, 10 marklyft. Kul! Blir det kul? Du är kul. Ska se efter sen. Hur känns det? Det var kul. Ja, vad kul. Ja, det är svalt och skönt här inne. Perfekt med luftvärmepumpen som vi har installerat från IVT. 16 grader. 16 grader, perfekt att träna i. Nu så ska vi bada lite. Tack för att ni har tittat. Glöm inte bort att likea, prenumerera och kommentera. Hej då!